Välkommen med Scandorama till de mest besökta huvudstäderna. Från Olympiastadion i Berlin till 1980-talet och Kurfürstendamm i centrum av Västberlin. En hektisk puls, kommers och folkliv som kan bjuda på många överraskningar. Per buss kan vi dessutom ge dig det där lilla extra. Slottet Charlottenburg till exempel. Napoleon lär ha sagt, här återfinner jag mitt Versailles. Eller Brandenburger Tor, som reser sig mäktigt vid den beryktade så kallade järnridån. Här upplever vi spänningen vid den ökända Berlinmuren, redan mer än 25 år gammal. Riksdagshuset i Berlin, som minner om den skamfilade tyska demokratin. Siegessäule, symbolen för militära triumfer. Västberlins omtalade kvällspuls. Känner du vibrationerna? Scandorama erbjuder dig flera femdagars alternativ till Berlin. Dels Västberlin och dels Berlin Väst-Öst. På just Berlin Väst-Öst får du också känna på spänningen bakom järnridån. Och bland annat besöka Fredrik den Stores lustslott, Sanssouci i Potsdam. Hallå, hallå! Budapest, så vackert, så oexploaterat, så lugnt och skönt. Vi börjar här i det gamla Buda, uppe vid Mattiaskyrkan och fiskarbastionerna. Många av stans sevärdheter från de senaste 150 åren finns på pestsidan. Och här känner man också mer av den moderna stadspulsen. Hjältarnas torg och stora delar av stadsparkens monument byggdes 1890 till tusenårsjubileet av nationens grundande. Det var då sju stycken magyarstammar kom österifrån och slog sig ner i Budapest. Budapest var idealiskt på grund av sitt läge vid Donau och med sina varma mineralhaltiga källor som än idag används som termalbad. Det unga Budapest på väg att beskåda den helige Stefans krona på Nationalmuseum.
Legendariska Café Hungaria, mötesplatsen för Österrike-Ungerns kulturella elit under sekelskiftets dagar. Stefansdomen, Ungerns största kyrka. Ett levande bevis för kyrklig prakt även i Östeuropa. Sen Tendre, den underbara lilla idyllen bara några mil från Budapest. Känt bland annat för Margit Kovács unika skulpturmuseum. Här kan man också fynda i olika konsthantverksbutiker innan man fortsätter med skandoramabussen till natursköna Donaukröken och gamla huvudstaden Estragon. Budapest brukar kallas Östeuropas Paris. Och nöjeslivet på Lido, Moulin Rouge och Maxim ger syn för sägen. Vid Balatonsjön, som är Mellaneuropas största sjö och ungrarnas eget speciella semesterparadis, besöker vi idylliska Tijani. Skandorama har flera intressanta Budapest-alternativ. Dels klassiken Fyra huvudstäder, där du också besöker Berlin, Prag och Wien. Dels Budapest 9 dagar, då du reser till och från Budapest per tåg. Bägge alternativen ger dig massor med upplevelser, både i Budapest och i övriga Ungern. Wien, musikens och konstens högborg. Vad passar bättre än att till Mozarts musik börja i Schönbrunn, Habsburgarnas före detta sommarresidens, på ett av Europas mest storslagna byggnadsverk. Men Wien har så mycket mer att erbjuda. Borgteater i bländande renässansstil. Akademiteater. Konst- och naturhistoriska museerna. Hjälteplatsen med Hofburg. Stefans dom. Kärntnerstrasse och Graben. De glada affärerna och det lättsamma kafélivet. Visste du förresten att det finns mer än 100 olika sorters kaffe att beställa på de mer än 3000 olika kaféstugorna i Wien? Raimondteatern och klassiken Vita hästen av Ralph Benatsky
Ja, till vackra Salzkammergut och gemytliga Sankt Wolfgang kan du från och med i år resa med Skandrama på en egen 7-dagarsresa. Välkommen till Vita Hästen. Kvällsaktiviteterna i Wien är många och en äkta hörigen i Grinzing är förstås ett måste. Skandorama erbjuder dig många trevliga resealternativ till Wien. Förutom tidigare nämnda 4 huvudstäder på 12 dagar kan vi rekommendera vår veckoresa till Wien med avresa varje lördag, liksom spännande Wien-Prag-Berlin på 8 dagar med avresa varje fredagkväll från Malmö. Wienerwald, Johann Strauss underbara inspirationskälla. Meiling, där dramat som skakar Europas samtliga kungahus ägde rum. Och inte minst gemytliga värdshuset som Alten Jagdschloss med våra vänner Filip och Gloria. Pimpo, Gasthaus zum Alten Jagdschloss und Skar Skandorama Resort, willkommen. Paris har så mycket att erbjuda så många. Affärsmän, konstnärer, turister, kultursnobbar. Ja, alla har de sitt eget Paris. Och Paris har onekligen många sidor att erbjuda, även den mest kräsne turisten. Notre Dame-kyrkan, där hör man beskrivningar på alla språk. Med 69 meter höga, man tyckte inte det var lönt att sätta några spiror på det, så istället så gjorde man dem släta upp till. I mellan tornen där uppe så finns det klocka för övrigt. It's 30 feet in diameter and it acts as a halo for the statue of the Virgin Mary which is placed just in front of it. Nollpunkten från vilken alla avstånd till Paris räknas ligger alldeles vid Notre Dame på Île de la Cité. Sacré-Cœur och La Butte de Montmartre, där många konstnärer som till exempel Lautrec, Matisse, Renoir och många, många andra levt och lever. Mm.
Kaféerna och restaurangerna är både pittoreska och många. Är det skönt väder äter man gärna ute på gatan. Vykortet hem är viktigt. Naturligtvis kastar vi oss in i Paris syndiga nöjesvirvlar. Från och med i år kan Scandorama erbjuda dig skandinavisk standard på inkvarteringen i Paris. Ett suveränt koncept och en milstolpe för skandinaviska bussresenärer. Vårt eget Scandhotell öppnas vid årsskiftet 86-87. För ett litet tillägg kan du bo i 9:e arrondissemanget på Rue Lafayette. På bekvämt gångavstånd till de stora varuhusen vid Opera. Svensk frukostbuffé, svenska tidningar, svensktalande personal. Liksom ombonade rum med dubbelfönster, färg-tv och minibar. Ett nytt koncept att ta till dig. Res med skandinavisk standard hela vägen. Hitta det Europa du alltid velat se. Upplev mer. Ta bussen.